Ny seger då till Björn Goop som nu vinner tillsammans med Torbors Maharasha som tar femte segern i karriären. Och ja, en väldigt bra kväll för dig Björn. Ja, det var fantastiskt. Det är alltid mycket lättare när man har fina hästar och bra utgångslägen. Och ryggledaren och slut är inte så dumt i de här Margareta-loppen ikväll. Nej, det blir lite uttaget till slut och då kan man ha lite tur att luckorna kommer. Vad säger du om den här bekantskapen? Vad fin, trevlig liten häst med mycket energi och liksom brukar det på rätt sätt tycker jag. Men lite samma här, fick du bra feeling när du fick klockan? Ja, jag fick det. Jag kände att jag hade en del krafter kvar i sista sväng och sådär. Och hon kändes jättefin, men samtidigt så svårt att veta hur mycket ledarna kvar. Och det kom ju återigen en häst ut i banan. Så att, men hon växlade fort tempot, så det var riktigt bra. Grattis. Tack. Säger vi till Björn Goop som vinner med Torbors Maharasha i Margaretas tidiga unghästserie för fyraåriga ston.